Idag har Socialdemokraterna i Jönköpings län presenterat ett förslag om att vi vill införa och pröva mobila distriktssköterskemottagningar. Vi ser att vi behöver få en bättre tillgänglighet ute i våra små orter i länet, och det kan vi få med en sån här mobil enhet. Ett förslag som vi socialdemokrater vill testa av under kommande mandatperiod om vi får ert stöd i valet.